Det är den sjunde bilen som vi får av Toyota under de här 6,5 åren som vi har kört i Täby för grannsamverkan. Det är ju deras verktyg för att komma, kunna ut och synas och finnas bland folk. Bland annat har de ju uppdrag från polisen att de hjälper oss. Till exempel när det har varit bostadsinbrott så hjälper de oss att åka ut till det område där det senaste har varit bostadsinbrott och dela information där. Jag tror det fungerar bra eftersom vi har engagerade personer i vår grannsamverkansgrupp som åker runt. Det tror jag är själva grunden. Men sen är det viktigt också att kommunen stöttar och även polisen. Så det blir en bra blandning när alla tre aktörer hjälps åt. Och sen tror jag att när man åker grannsamverkansbilen så träffar man nya bekanta. Det är roligt att vara med i ett sånt här sammanhang. Vi har gemensamma förarutbildningar, vi har gemensamma förarträffar. Och bara det att man är med i ett sammanhang där man bidrar till att göra samhället lite tryggare och lite bättre är ju fantastiskt kul. Det tror jag. Var och en för sig kan vi göra lite, men tillsammans kan vi åstadkomma väldigt mycket.